Kära vänner, det är en jättefin onsdagkväll, onsdag i augusti och vi ska läsa Jeremia. Fortsättningsvis i kapitel 1, men ta 4 verser därifrån, vers 9 till vers 12, där det står så här. Jag läser dem rakt av och sen ska vi gå in i den här texten. Det står så här: Och Herren räckte ut sin hand och rörde vid min mun och sa till mig: Se, jag lägger mina ord i din mun. Jag sätter dig idag över folk och riken för att rycka upp och bryta ner, förgöra och fördärva, bygga upp och plantera. Herrens ord kom till mig, han sa: Vad ser du, Jeremia? Jag svarade: Jag ser en gren av ett mandelträd. Herren sa till mig: Du har sett rätt. Jag ska vaka över mitt ord för att uppfylla det. Det finns 3 grejer i den här texten som jag skulle vilja lyfta fram och som förhoppningsvis också får tala till dig om ditt liv och kanske det skede som du är i just nu, eller bli ett ord av uppmuntran där du är just ikväll eller just idag. Och det är följande saker. Det första som jag skulle säga någonting om, det är att Herren rörde vid Jeremias mun. Och vi kommer också att läsa 2 andra texter där det också kommer fram hur Herren rör vid profeters munnar. Det andra jag ska säga någonting om, det är det som är det uppdrag som Herren ger till Jeremia. Och det är egentligen 6 ord som man ger honom, eller 6 ord som beskriver hans uppdrag i vers 10 alltså. Och 4 av de orden kunde vi säga är negativa. 2 av orden är positiva. Och vi kommer tillbaka till det. Och det sista jag skulle vilja säga någonting om, det är det här mandelträdet som Jeremia får se en sån här profetisk bild av. Men vi går tillbaka till början och går in i det här. Det står alltså att Herren rörde vid Jeremias mun. Herren räckte ut sin hand, rörde vid min mun och sa: Se, jag lägger mina ord i din mun. Det här samma händer också när Jesaja får bli kallad av Herren. Och du känner kanske igen det här sammanhanget. Nu ska jag läsa det för dig. Det är i Jesaja 6 där hans kallelse finns. Och där händer ungefär motsvarande saker som händer med Jeremia. Det står nämligen så här, och jag läser därifrån vers 5-7 enbart. Då sade jag: Ve mig, jag förgås. För jag är en man med orena läppar och jag bor ibland ett folk med orena läppar. Och mina ögon har sett kungen, Herren Sebaot. Då flög en av seraferna fram till mig. I hans hand var ett glödande kol som han hade tagit från altaret med en tång. Med det rörde han vid min mun och sa: När detta har rört vid dina läppar är din skuld borttagen och din synd försonad. Och så finns faktiskt ännu ett tredje exempel på en liknande händelse där profeten får uppleva att Gud rör vid läpparna eller vid munnen. Och det här gäller då Hesekiel, och det är på ett lite annat sätt, men det är ändå jämförbart tycker jag. I Hesekiel, och det är i det 2:a kapitlet som vi hittar den här texten, och vi läser där från vers 8 och så går vi in i det 3:e kapitlet och läser till och med vers 3. Det står så här att: Du människobarn, hör vad jag talar till dig. Var inte upprorisk som detta upproriska släkte. Öppna din mun och ät vad jag ger dig. Och jag såg en hand räckas ut mot mig, och i den såg jag en bokrulle. Han bredde ut den framför mig. Det var fullskriven på insidan och utsidan, och där stod sorgesånger, suckan och jämmerrop. Han sa till mig: Människobarn, ät vad du ser framför dig. Ät upp bokrullen och gå och tala till Israels hus. Jag öppnade min mun och han gav mig rullen att äta. Han sa till mig: Människobarn, mätta din mage och fyll din buk med rullen som jag ger dig. Jag åt och den var söt som honung i min mun. Så de här 3 profeterna, och eventuellt någon till i Bibeln som jag nu inte har med här idag, de får alla 3 uppleva och behöver få uppleva att Herren rör vid deras munnar. Och det är ju helt enkelt också därför, eller orsaken till detta är att vi har oftast väldigt, väldigt stora utmaningar när det gäller våra munnar.
Det är mycket som kan komma ut genom en mun som inte är konstruktivt. Och det verkar som om åtminstone någon av de här profeterna är mycket medveten om att de har orena läppar och att de har orena munnar. I Jakobs brevet i det 3:e kapitlet så säger Jakob så här att samma mun kan liksom leverera både välsignelse och förbannelse, och så får det inte vara. En källa kan väl inte från samma åder ge både sött och bittert vatten. En saltkälla kan inte ge sött vatten och så vidare. Alltså det får inte finnas en sån här blandning i våra munnar att den ena dagen kommer ut konstruktiva saker som är präglade av Guds ord och som är präglade av Guds vilja, och så nästa dag så kommer det ut något helt annat. Och Jesaja och Jeremia är då vår profet idag, men också Hesekiel, de är medvetna om detta, att det finns mycket att jobba på vad gäller våra munnar. Problemet är ju att när man har sagt någonting så är det väldigt svårt att ta det tillbaka. Man kan säga förlåt, och det är viktigt att kunna säga förlåt, men jag tror att det är viktigt också att man kommer ihåg att det är ju inte bara liksom att man säger förlåt och sen är allting bra så som det ska vara. Liksom då vi går vidare och ingenting finns liksom av det där smärtsamma kvar. Utan när man har satt ord som bryter ner så har de en effekt på den människans liv som har råkat ut för det här. Och även om hon eller han säger jag förlåter dig, vilket hon eller han ska göra, vilket jag ska göra och vilket du ska göra, så kan det ändå vara så att det i vår själ och i vår känslovärld kan finnas en hel del smärta över sånt som har sagts oss, sånt som har gjorts oss och som har varit icke-konstruktivt. Så fast man har förlåtit så kanske vi ändå har skäl att jobba på det här, att jag vill verkligen få bli hel på insidan så att jag inte är präglad av de negativa ord som har uttalats över mitt liv. Och jag tror att speciellt profeterna som vi nu då talar om här, de kunde ibland vara av en sån här mera, hur ska jag säga, sån här övertydlig prägel. Det var män, kanske också kvinnor ibland, men oftast män som hade en väldigt klar linje i vad de ville ha sagt, och det fanns en frimodighet, det fanns en klarsyn vad gällde renhet, samhällets smuts och så vidare. Och när den där klarsynen finns så är det väldigt lätt hänt också att ord produceras som kanske inte alltid produceras på ett konstruktivt sätt. För målsättningen är ju inte bara att säga att det här är fel och så här får det inte vara, utan målsättningen är ju att det man säger verkligen ska gå hem så att människor gör bättring och vill se liksom en annan utveckling i sitt liv. Så om vi går tillbaka till det vi läste, Herren rörde vid Jeremias mun, och det är min bön ikväll att Herren skulle röra vid min mun och att Herren skulle röra vid din mun, så att vi skulle få bli källor av välsignelse. Och en av de insikter som jag tänker på nästan varje dag numera, det är det att man behöver inte alltid säga så mycket. Jag tror att det kan finnas en sån här stil i ens liv att eller åtminstone för vissa av oss, att vi har lätt att producera ord. För mig är det fruktansvärt lätt att producera ord. Och det kan vara en gåva ibland, ja, men det kan vara bra också att praktisera, nu talar jag till mig själv alltså, att praktisera detta att vara tyst, att inte alltid kommunicera, att inte alltid ge respons, att inte alltid liksom leverera ord, utan att låta saker och ting ha sin gång. Sen om det behöver sägas någonting kan man säga någonting, men man behöver liksom inte vara den där stora produkten av det ena och det andra hela tiden. Det andra jag skulle ta fram här från Jeremia, det är det här att han skulle rycka upp, bryta ner, förgöra, fördärva, bygga upp och plantera. Det är alltså 6 arbetsuppgifter som Herren ger honom. Han ska rycka upp, och det låter ganska dramatiskt. Alltså när du rycker upp någonting, då rycker du upp till exempel växter med rötterna för att förbereda ett trädgårdsland så att det kan bli en plats där du kan så nya frön.
bryta ner, alltså man bryter ner områden och sammanhang där det kanske finns gamla grejer som liksom präglar jorden. Bryta ner handlar om att på ett radikalt sätt verkligen skapa utrymme för en ny tid. Förgöra, fördärva, alltså att inte på något sätt ha någon försiktig approach i detta städande, utan göra allt man kan för att det ska få bli fullständigt rent, för att sen kunna bygga upp och för att kunna plantera. Och jag tror att det här kan handla om flera olika saker i våra liv. Dels finns det en sån här teologisk eller andlig sida av det här, men det finns också en sån här mycket praktisk sida i våra församlingar kring det här, och jag ska försöka säga något kort om båda två. För det första, när det gäller den här andliga sidan, den här teologiska sidan, så kan det finnas mycket i vårt inre som vi behöver, alltså på tankeplanet och i det som rör oss i våra sinnen och våra tankar, som kan behöva ryckas upp, brytas ner, förgöras, fördärvas. Det kan finnas tankesätt som har präglat oss i 10-tals, 20-tals, 30-tals år och som helt enkelt representerar en förgången tid. Och om man ska kunna bygga upp och om man ska kunna plantera, om man ska kunna gå vidare, måste man skapa utrymme så att det gamla tas bort och det nya kan sättas till. Sen finns det också den här rent konkreta sidan, och jag tycker att det är en av de absolut mest viktiga grejer vi behöver tänka på som församlingar. Speciellt vi som levererar, eller inte levererar, men vi som finns i frikyrkoförsamlingar och har möjligheten till att restaurera och förnya våra sammanhang. Det är väldigt viktigt att våra kyrkor, våra kaféer, allt som finns där, att det känns som att nu kommer vi in på det här tiondet och vi kommer inte in på 1960-talet eller 70-talet eller 80-talet. Det är märkligt hur det fastnar hos väldigt många människor på något sätt, en sån här, hur ska jag säga, en sån här apati när det gäller hur det ser ut i kyrkor. Det spelar ingen roll, och vi ser inte ens hur många 10-tals år har passerat i det vi har runt omkring oss. Vi förstår inte att det för länge sedan skulle ha varit dags att rycka upp, att bryta ner, att förgöra, fördärva, att bygga upp och plantera, att skapa miljöer som känns fräscha när man kommer dit. Precis som vi gör för att kunna så i ett trädgårdsland. Det tredje jag skulle vilja säga idag, det har att göra med det här med en gren av ett mandelträd. Det var det som var den här profetiska bilden som Jeremia fick se. Alltså, Herren frågar honom, alltså, vad ser du, Jeremia? Han säger, jag ser en gren av ett mandelträd. Och då säger Herren, du har sett rätt. Jag ska vaka över mitt ord för att uppfylla det. Det som Herren tecknar för honom här, det är egentligen en bild som Jeremia behöver återvända till i tanken för att leva uppmuntrad under de 40 år som ligger framför i kallelsen. Det han ser alltså, det är ett mandelträd. Det är shaked på hebreiska. Och det liknar väldigt mycket verbet shoked på hebreiska som betyder vaka. Så när Jeremia ser ett mandelträd shaked, så signalerar Herren på det sättet att på samma sätt som du ser ett shaked, ett mandelträd, så ska jag shoked, jag ska vaka över mitt ord. Och jag ska se till att det som jag har sagt kommer att ske. Så det här är egentligen en sån här löftesbild som Jeremia får där i samband med sin kallelse. Det finns faktiskt såna här judiska sjuarmade ljusstakar som har också liksom, som är pyntade liksom med en sån här ett mandelmönster där, så att varje gång man tänder ljusstaken på sabbaten så ser man trofastheten från Guds hjärta. Så där får du påminna dig om detta, att Gud vill tala in sina löften i ditt liv. Du får se det här mandelträdet framför dig. Bilden av att Gud kommer att gå med dig och Gud kommer att stå fast vid sitt ord. Och han är 100% pålitlig. Det behövde Jeremia verkligen få hålla sig fast vid, för det blev väldigt tuffa tider för honom som profet.
Det jag också har sagt idag, det handlar om detta med att kallelsen för hans del var att rycka upp, att bryta ner, att förgöra, fördärva, bygga upp och plantera. Och jag skulle uppmuntra dig att ta en liten funderare på det här, att hur mycket av detta har Herren fått göra i ditt liv? Hur mycket har han fått rycka upp? Bara plocka bort sådana här gamla tankegångar, tankesätt, tankemönster, fruktan, ångest, oro, allt möjligt som kan på något sätt prägla ens liv. Hur mycket av sånt har han fått dra bort? Hur mycket har han fått plantera in av kärlekens tankar, av fridens tankar, av framtid och av hopp? Men också ta en liten titt på din egen kyrka. Finns det saker och ting som borde ske där vad gäller att rycka upp, bryta ner, förgöra, fördärva för att kunna bygga upp och plantera? Och sen det som vi sa där i början, Herren rörde vid hans mun, och det kan vi kanske ta som en bön här allra sist, att Gud skulle röra vid våra munnar så att våra munnar blir konstruktiva och verkligen kan så in sånt som är till välsignelse för människor och inte sånt som bryter ner och gör människor ledsna. Jesus, jag ber att du rör vid våra läppar, att du rör vid mina läppar och att du gör oss till en plantering som är till välsignelse, och att vi också själva ska få vara med och plantera genom det vi säger, ord som ger liv, ord som ger kraft och ord som verkligen bygger upp. Det ber vi om i Jesu namn. Amen.